Hej! Välkomna till avsnitt 2 i vår Gröna Bandet YouTube-serie. Mm. Idag ska vi snacka lite mat. Vanligaste frågan alla egentligen ställer. Mm. Vad kommer ni käka? Hur får ni tag på mat? Hur gör ni? Blir det inte tungt att bära all mat? Ja. Så att vi tänkte bryta upp hur vi har tänkt. Vi kommer skicka upp depålådor. Depålådor är väl egentligen att man förpackar mat, skickar upp till olika ställen vi går förbi. Vi kommer gå förbi fjällstationer. Kommer gå förbi två campingar längs vägen. Mm. Så vi kommer egentligen skicka upp och posta paket som vi fyller med mat. Och vi har kontaktat alla ställen att de kommer ta emot det. Och så kommer vi egentligen hämta ut mat och fylla på längs vägen. Mm. Så vi bär som längst mat för 2 veckor. Det är 2 etapper där vi bär för 2 veckor. Annars så bär vi mat ungefär för 1 vecka i taget. Vilket är helt överkomligt skulle jag säga. Men en stor del till varför jag valt depåer och istället för att köpa mat längs vägen, det är ju på grund av Ali som tassar runt här. Ja. Alltså, mat och så kan vi ju köpa längs vägen egentligen på fjällstationer. Men hundmat? Nej, det går inte. Om man inte går förbi en matbutik, men en fjällstation säljer ju liksom inte riktigt hundmat, hundgodis. Nej, så det är egentligen ganska smidigt. Och sen när vi ändå skickar upp mat till Ali, han kommer också att äta frystorkat, men vi kommer gå igenom det lite mer i detalj. Så kan vi ändå passa på att skicka upp till oss. Så blir det lite mer varierande i maten. Vi kan packa det själva. Och sen kan vi också fylla på med lite snacks. Och lite personliga artiklar. Och också vi kommer skicka upp kartor. Så vi slipper bära kartor för hela fjällkedjan från början. Exakt. Så det är ganska smidigt med depåer ändå skulle jag säga. Och lite mer kostnadseffektivt. Exakt. Men det beror på vad man vill göra helt enkelt. Men vi kan ju gå igenom varje del, så att vi börjar med, vi har dels hundens saker. Sen har vi frukost, lunch, middag. Sen har vi snacks. Och sen övriga consumables helt enkelt. Så ska vi börja med Alis grejer? Mm. Ali äter frystorkat, precis som vi. Så vi har köpt frystorkat från ett svenskt märke som tillverkar i Småland. Han älskar det här, så det är jätteskönt för oss. Han äter en förpackning räcker i 2 dagar. Exakt. Så den här depån vi visar, nu har vi plockat ut lite, men den här depån är 14 dagar lång. Så då skickar vi upp 7 sådana. Vi fyller på med vätskeersättning. Godis till Ali, lite extra energi i så här blöt mat så att han kan få, när vi väl kommer till en depå så kommer han få äta upp sig lite. Ali kommer smörja sina tassar längs vägen så att i den här depån så kommer han få ett nytt så kallat tassstift som man rullar på hans tassar. Och även vi har myggmedel som vi alla 3 delar på, så det här är för djur, eller hund och människa. Grym rekommendation till er som har hundar. Exakt samma medel funkar för människa, hund och häst. Ja, så att vi kör allihopa på den här. Så den här kommer vi skicka upp på ganska många depåer. Vätskeersättning sa jag va? Ja. Ja, så det är egentligen Ali. Sen har vi väl lite små pryttlar, han får ibland tuggben och sådär. Men generellt sett så mat och godis och så. Exakt. Hoppar vi in i det vi ska käka så har vi lite olika påsar. Först och främst kan vi nämna att vi har valt att packa om köpt frystorkat. Mm. Samtidigt som vi har kombinerat med att göra våra egna rätter. Men även typ packat om nudlar, snackpots från Knorr etc. Mm. Och anledningen till varför det är väl egentligen att en sån här påse frystorkad mat tar upp ganska stor plats i ryggsäcken. Det är vassa kanter, de riskerar att liksom punktera andra påsar. Så det vi har gjort är att vi har paketerat om det här till Toppits ziplockpåsar, såna här ziplock fryspåsar. Mm. De tål 90 grader vatten. Så det man hämtar istället är att man har en sån här liten food cozy som det heter. Så lägger du ner den lilla fryspåsen i den här. Tillsätter varmt vatten, stänger igen och så är den klar på 10 minuter ungefär. Mm. Så det är egentligen samma funktion som att värma upp maten i den här påsen. Exakt. Och volymskillnaden. I den här påsen så är det 8 stycken middagar kontra att det här är en middag. Så att volymmässigt i ryggsäcken, vikt, det är typ same. Ja. Men volymen blir väldigt mycket mindre. Så vi underlättar i långa depåer framförallt. Ja, exakt. Vi har väl vissa kortare depåer där vi inte har packat om.
det blir ju mera liksom påsar och så. Men för de här stora depåerna så gör det väldigt stor skillnad. Exakt. Värt att nämna att det här är ju precis hemma ovan Kvicky och cirka 14 dagar. På kortare depåer så kommer vi köpa mer mat längs vägen också. Ja. Frukost är någonting som vi kommer ha med oss hela tiden. Här har vi styckförpackat då granola och mjölkpulver. Det tillsätter man då varmt vatten till det här så blir det som en väldigt smakrik, väldigt kalorihög frukost. Ja men det är gott. Det är väldigt sött. Och det är väl egentligen middag, frukost, lunch, middag helt enkelt. Och vår lilla foodcoast. Foodcoasten är ju med hela tiden. Väger 40 gram så den är liksom... Ja, exakt. Inget det kan man ju nämna. Skalar man av plasten på den här, det är kanske 10 gram. Mm. Så att har du skalat av 4 stycken såna här färgförpackade, då har du sparat in vikten för den här foodcoasten. Yes. Så det blir ändå en viktbesparing också. Snacksen. Jag har med mig snus. Jag snusar. Dålig vana. Rekommenderar ingen att göra det. Men det ska bara med, helt enkelt. En symbolisk cheeseballspåse. Om det mot förmodligen inte skulle ha ostbågar på fjällstationen. Mm. Hur många cheeseballspåsar skickar du med per depå? Nej, men det är ju typ 1-2 per depå. Jag behöver mitt fix. Det här är liksom det som behövs. Du får gå igenom snacksen. Ja. Lite gott att blanda. Kaffe, pulverkaffe, inte så mycket att säga. Dock värt att nämna, styckförpackade innan. Det här är från Nescafé. Det är 3-1, så det är både liksom mjölk, socker och kaffe. Ja. Så att de är också mycket ganska kalorier. Mycket kalorier i de här. Dextrosol, Resorb, alltså allmänt bars. Vi har inte köpt proteinbars, utan vi har köpt typ energy bars. Ja, energi, inte kalorihöga. Höga, ja. Smått och gott, nötkräm, russin, tablettaskar. Tablettaskar är mitt personliga hack. Jag har en tendens att liksom tröttna på frystorket och att jag liksom inte klarar av att äta. Ta några liksom bitar tablettaskar för lite socker så brukar det att tiden kommer tillbaka. Så det är, där är min fix. Mm. Ska vi köra vidare direkt eller? Vi kör vidare. Vi byter ut vettextrasa. Vettextrasa har vi för att torka av tältet från regn. Klassiker. Den brukar vi byta ut med jämna mellanrum. Inte i varje depå. Men efter typ 3 veckor så byter vi ut den. Mm. Disksvampar. En till Alis grejer och en till våra grejer. Dumt att det är samma färg. Vi får inte mixa dem. 50-50. Nya kartor. Faktum är att egentligen så, den här etappen kommer vi köra Kungsleden, kanske ja, bra markerad led, men vi har ändå med oss kartor och kompass har vi från start. Lite påfyllnad, vi kommer byta ut tandborstar på den här etappen, fylla på med nya skavsår, lite nya våtservetter. Här kommer vi fylla på med ny solkräm, vi kommer fylla på med nytt alltså tvål. De här kan vi nästan visa upp, för de här är ju ganska smarta. Det här är... jag river upp den här påsen nu. Ja. Får packa om den. Men ett tips till er som är ute. Sjö och hav har olika typer av tvåler. Mm. Det här är för disk och tvätt. Så den här kan du diska och tvätta dina kläder med. Och den här är för hår och kropp. Mm. Perfekt och smidigt att man har 2 stycken sådana. Vi delar, räcker väldigt länge och är extremt drygt. Ja. Och så fyller vi på med ny solkräm. På olika solkräm och ny lotion. Mm. Och sen har vi varsin personlig påse. Jag kommer fylla på med lite nya intimgrejer. Kommer fylla på, båda fyller på med nya tandkrämstabletter. Jag fyller på med ja, lite smått och gott, lite nya tops, sådana grejer. Mm. Så att de här har vi packat själva och det är liksom vår personliga, kan man lägga i vad man känner för. Det är det som ligger i en depålåda. Värt att nämna är att så här, vandrar man Gröna Bandet, på Gröna Bandets hemsida så har de en flik som heter depå. Jättebra. Där man får massa förslag på potentiella depåstationer att skicka upp till. Det står också adressuppgifter, saker jag tänker på. Ja. Men så här, stark rekommendation är ändå mejla, höra av sig. Ja, kolla att det är okej. Okay. Ja. Eftersom att depåerna kommer behöva ligga på fjällstationerna eller på campingarna. Några veckor minst, så att då är det bra att höra av sig och kolla att det är okej. Mm. Vi skickar upp med Postnord till de flesta. Sen så finns det några ställen där ja, Postnord inte kan köra ut, för det är fjällstationer som ligger ute ja, i bergen eller så.
Då skickar vi med bussgods. Kvikkjokk är en sån station, Salt och Lukta, fjällstation är en sån. Så det, men det står också på hemsidan vart du ska skicka med vilken leverantör. Men ja, men jag tror att det här är liksom det vi har med depåerna. Allt annat som man skulle kunna tänka sig behöva, alltså man köper ju det längs vägen. Alltså går du förbi en fjällstation, en lite större, de är väldigt utrustade med snacks, drycker, olika typer av påfyllnadsgrejer. Ja. Så att så här, om ni ser det här, bara, men gud, vad lite snacks de har, lite sånt. Det, köper vi längs vägen. Det är klart, går man förbi en fjällstation, och plockar upp en chokladkaka som man trycker. Allt för att öka också kaloriintaget. Men man kan väl nämna, rent så innehållsmässigt, hunden kommer äta ungefär cirka 30-40% mer än man gör en vanlig dag här hemma. Vi har försökt packa om så att kaloriinnehållet ska vara så högt så att vi ska kunna mäta vårt dagsintag. Men det blir väldigt svårt, så att vissa delar så kommer vi ligga på ett underskott, men så får vi fylla på när vi kommer in i städer att äta upp oss lite. Kroppen klarar av väldigt, väldigt mycket mer än vad man faktiskt tror. Så. Eller humöret. Det är humöret. Och därav dextrosol och lite snacks och socker som hela tiden håller humöret uppe. Ja, men det blir väl det. Ja, ska vi packa upp en? Ja, då packar vi ihop allting. Vi kommer posta upp alla våra depåer idag faktiskt. Och så sticker vi ut och börjar bandet om 4 dagar. Mm. Tack för oss. Tack.